15 sekunder. Bilen i rörelse, klart för start, lopp 1. Och ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. Startbilen har lämnat fältet, öppnar Braille 2, Anthurium Hanover. En bit ut även nummer 6, Emerald Island. Emot den första svängen 6, Emerald Island till täten, andra nummer 2, Anthurium Hanover. Sedan lucka till tredje som är 1, Mr. Explosive HH, galopp för 8, Fighter Kronos. Fjärde nummer 5, Intercooler, sedan nummer 9, Amazing Haze, vi har även galopp för 12, Louis Dior. Upp till 500 meter, kilometertiden, den är en 17,4. För ledande nummer 6, Emerald Island. Som har 1500 meter kvar till mål, längre ner i fältet som femte, 9, Amazing Haze. Har bakom sig nummer 10, Royal Tile, sedan 11, Ravisant. Som avslutar fältet, samtliga hästar uppradade på innerspår. 1300 meter återstår, Carl-Johan Jeppsson leder tillsammans med 6, Emerald Island. 2, Anthurium Hanover finns i ryggen, först i andas på nu en bit ner, 9, Amazing Haze. 1000 meter, dit kommer 6, Emerald Island på 20,7. Tar plats som första häst i andraspår gör då nummer 1, Mr. Explosive HH. Ger andra utvändigt till 9, Amazing Haze. Tredje ytter 10, Royal Tile. Sedan 11, Ravisant. Där finns på innen 2, Anthurium Hanover. 5, Intercooler. Åter ansluter sist på innen. Det gör 8, Fighter Kronos. Dryga 800 meter från mål. Strax ut på den sista bortre långsidan. 6, Emerald Island leder. 6, Emerald Island med 1, Mr. Explosive HH utvändigt. Det andra utvändigt för 9, Amazing Haze. Upp till 1500 meter. Kilometertiden är 21,0. I tredje spår finns nu nummer 9, Amazing Haze. Där bakom i tredje spår 10, Royal Tile. Strax in i slutsvängen. 6, Emerald Island leder. 1, Mr. Explosive HH finns snett utvändigt. Fortsatt i tredje, 9, Amazing Haze. På innen i rygg på ledare nummer 2, Anthurium Hanover, längre ner även 10, Royal Tile. Strax inför upplopp för första gången ikväll, leder gör 6, Emerald Island. 6, Emerald Island före 1, Mr. Explosive HH och 2, Anthurium Hanover. 6, Emerald Island nu med någon längd till nummer 1, Mr. Explosive HH som är klar 2. Men vi ser ut att få seger i det första loppet för 6, Emerald Island. Resultat ifrån lopp 1. Här segrar nummer 6, Emerald Island och Carl-Johan Jeppsson.
Tvåa nummer ett, Mr. Explosive, HH Tommy Karlstedt. Och trea nummer två, Anthurium Hanover, Ken Ecke. Onens föll alltså 6-1-2. Emerald Island som är uppförd av Menhammar stöter i AB på Ekerö. Det är Denko HB i Kållered som äger Veiko Happakangas, tränar i sulkyn Carl Johan Jeppsson. Mina damer och herrar. Så där ja. Hörs det här någonting? Ja. Om jag får be om lite tystnad och istället ge en varm applåd till kvällens första segerkusk, Carl Johan Jeppsson. Så sätter vi oss ner lite. Det var många här som vaknade upp till snökaos. Vad vaknade du upp till? Ja, det var samma här när jag skulle titta ut genom min lägenhetsfönster, så var det helt igensnöat. Så då förstod man ju att det skulle kunna vara lite knas med väder såklart. Drömde du så här att åh vad kul det skulle bli att köra travlopp i fullkomlig snökaos då? Nej, så är det väl. Jag kollade direkt på väderprognosen, men då såg det ut som att det skulle vara bra väder här. Men så hörde jag ju för våran väderprognos hemma att det var kaos på vägarna, så att jag åkte lite tidigare än vad jag brukar göra. Och så vann du ditt första lopp för kvällen med Emerald Island. Hur gick det till? Ja, det är ju en häst som har gjort tre starter nu och gått okej och inte riktigt orkat. Men ja, lättning i balansen idag och vad kul att den fick vinna. Vad var det svåraste momentet i det här loppet för din del? Ja, men det var nu bakom bilen som det var första gången och var lite tveksam, tveka precis bakom bilen där. Men sen väldigt snabb och fick överta ledning och det var mycket vunnet. Men den var rejäl sista sju, det gick fort då. Stort grattis. Tack. Kalle Jeppsson med Emerald Island.